Där uppe där. Jag bodde ju i sådana här när jag var nybyggd. Ett par år bara. Några av de där gumman som ligger där, de startade ett område. De finns kvar idag. De finns ju kvar och de är väldigt etablerade. Och väldigt, De har sitt TNTL också, ja, verkligen. Precis, som är... lite söderhängare. Ja, men som en del som går in och dricker lite såhär, du vet, de har ett jobb med att dricka ändå vin varje eftermiddag. Eller lite bärs. Ja, så på den här som ligger bredvid stationens glada stinsman. Ja. Det är några man känner igen som sitter där varje gång man går förbi. Ja, visst. Men det är rätt skön stil på den där stället. Ja, jag tycker också det. Det är den och Rosenhav och sen är det en som heter Stuket som hoppar på... De har funnits i den stilen. Ja, just det, den. Ja, ibland blir det som någon fotbollsmatch på TV. Det är sådana där. Ja. Sen är det ju samma personer som har jobbat där jävligt länge. Det måste vara bra för de här ställena. Jag känner ju hälften av kunden. Ja, det skulle jag tro. Det är ett ganska ovanligt ställe i Stockholms innerstad. Håller så länge på samma adress och samma namn. Så det är ju en sorts rotation ändå på ett sätt. Byter ägare, byter namn. Och, här låg det pizzeria innan och nu är det en thai restaurang. Och där håller det ut. Ja, de andra knogarna där omkring, de är ju fyra år och all. Köker dem så blir det namn. Det är nästan det vanliga liksom. Jag vet inte vad medellivslängden kan vara på en Södermalms restaurang eller krog. Det är inte jättemånga år alltså. Några som verkar ha lyckats som fastnar fast den inte är bra. Det är den där som är inne i stationshuset.
där de har musik. Ja, den har jag aldrig liksom ens tittat på nästan, tror jag. Jag har bara gått förbi. Det är sunkigt, det är som, ja, som gammalt ölskärp. Ja. Det är liksom sunkigt, men ändå. Mm. Men de har hittat sin nisch där. Precis, sunkigt. Ja. De... Något gästband som brukar vara där och spela. Och de har absolut ingen publik. Det verkar som att det är sådär tvärtom. Har vi trott den, då kan vi inte gå dit. Nej, kan vi inte gå dit, för då har man inte. Jag var in där någon torsdag och orkade inte jag mat. Gick ner och köpte en sallad och då var de där. Jag kommer inte ihåg just det där. Det här är något som skulle göra. Då var det verkligen ingen publik. Det var jag och en till som satt i det där rummet. Så var det 7-8 stycken som tittade på. Och de där var ju inte jättedåliga. Alltså. Men det var så. Jag körde ändå lite. Jag kunde köra lite. Liksom märkligt. Det rullade till det. Ja, det måste det vara. Okej, du får nog pengar för lirarna. Nej. Jag kommer ens fortsätta att anlita dem så här och skrämma bort kunderna. Ja, för det har nog inte varit det. Men det är det med ingen. Det är några som satt utanför då. Du vet, man får sitta i själva stora idiotfallen. Man satt där med slippan där. Det där är det också ett gäng. Ja, jag fattar. Nej. Det låg en bra restaurang framför det. Det var något som inte hörde. Det var en brand och så hade det stängt. In i stationshallen? Nej, precis på andra sidan. Fått brunnskåta på hörnet där. Turkisk fastighet som har riktigt bra. Synd att den försvann, det hade jag gillat. Ja, sen brand och så. Jämnsotat länge, det var fint. Inte vet jag. Man anade att det var något försäkringsbedrägeri och sen ville försäkringsbolaget inte gå på det. Ja, det blev inga personer. Det stod flera månader bara som en skitkonstigt ut. Sen, nu är det någon slags sån här sport. De har jävligt många tv-apparater. Sen har liksom, kanske 4 matcher samtidigt. Ja, just det. Men vänta, ja, oh, nej, det är inte ni på Krukmakargatan, inte den. Nej, den här heter Svedenhof, heter den. Ah. Jag kommer inte ihåg vad den hette när den var. Det här är ingen bra, jag har en klipptid. Å andra sidan, har man ingen aning om vad man säger? Nej, så att det kanske googlar ni egentligen. Får ni sitta här för alltid? Vad är det nu då? Just nu är jag faktiskt i Danmark på en dokumentärfilms konferens, kan man kalla det för. Eller det heter 12 for the Future, som är ett nordiskt samarbetsprojekt för dokumentärfilmare, eller unga dokumentärfilmer tror jag. Där det väljs ut ett antal projekt varje år som sen får komma och liksom bolla sina idéer med varandra och få guidning och så liksom få in lite input och man träffas. Så nu är det som så här folk från Finland och Danmark och Norge och Sverige som är där och liksom med olika dokumentärfilmsprojekt att jobba med. Så nu var det där några dagar, den här imorgon. Så det är en grej man har på producent och en film som en tjej vill göra. Så nu har gjort ett par dokumentärfilmer sen jag står. Det är svårt att få pengar till sånt. Ja, det är det. Men det har gått bra. De har ju fått liksom bra stöd och alltså, de har ju inte rik på det, men de har fått stöd och liksom gått runt till och kan få ut pengar på den sista. Mm. SVT har ju varit med och finansierat så de har fått stöd och SVT också. Och jag har gått på SVT också. Hej, Mona. Ja. Men annars har jag med radio. Jag tror att det kommer bli lite sen. Produktionsbolaget. Nej, vi var fast i tunnlarna i närheten av Östermalmstorg av någon anledning. Jag hörde ingenting vad han sa. Så relationsprogram för unga. Ligga med Peter. Ja, Cissi jobbade ju där. Hallå? Ja, precis. Då var jag inte producent. Hallå? Så blir hon producent för liksom. Också, det kommer fortsätta vara det. Ja. Hallå? Han verkar lossna. Ja, nu hör jag. Ja, jag hoppas på det. Vi får se hur det går.
Nej, jag börjat rulla nu när jag försökte nå det. Ja, en trevlig helg för sig. Men vi stod en bra tag här. Och det har tydligen hänt en olycka till centralen för ett stund sedan, så det är väl köer och sånt. Va? Vart då? I Globen? Man kan ju dra dit Anders då, så kan han hämta min ryggsäck. Eller? Hur gör jag med min ryggsäck sån här då? Ja, nu verkar det funka. Ja, får vi göra. Bra. Hej. Jo. Fan. Ja. Thank you.
it's already gone. I'm in the front of the train. Thank you.
kanske. Nej. Ja, jag kan göra lite scout där först bara.